Alltså det hade varit så jäkla skönt om det fanns en box för hela Europa. Faktiskt. Alltså, så det här är tredje boxen. En box för Tjeckien, en box för Österrike och en för Slovenien. God morgon, ja. Vilken jäkla tur vi besökte Čaľek igår. Idag regnar det. Det ser ut som dit vi ska i Österrike, att det är regnfritt i alla fall. Då är GPSen inbankad med informationen dit vi ska idag. Ja, då har vi färdat ungefär 1,5 timme från Čaľek till slovenska österrikiska gränsen. Så att nu är Anneli inne och kollar vår Dars box, vår Dars Go. Och ser hur mycket pengar vi har avverkat på den här genomfarten genom Slovenien. Och det är ju bara motorvägarna här som kostar pengar att köra på med både ett lätt och ett tungt fordon. Lättare fordon har ju en vignett upp till 3,5 ton. Över 3,5 ton är det en Dars box, en Dars Go. Och så som vi har förstått det, man kan skaffa en box i förebyggande syfte via Dars. Då går man in och anmäler sig, bokar en box och då kan man, vad vi har hört, knyta ett kreditkort och att det drar precis som det gör för oss i Österrike, att för varje överfart eller för varje passage så dras det ett belopp. Men vad blir dummen? Alltså, ska vi köra en vecka till i Slovenien eller? Var det billigt eller? Skojar du eller? Vi har 111 kvar. Vi har använt 40 av de 150 som vi har lagt in. Det var lite chockerande. Ja. Vi hade en liten vadslagning innan vi gick in, eller innan han gick in på macken. Jag trodde att det hade dragits 111 euro. Och jag trodde att det hade dragits 98. Så när han sa 111 så sa jag att jaha, alltså har vi använt 111? Han bara, nej, du har 111 kvar. What? Så vi har kört ungefär, jag räknar precis ut, vi har kört ungefär 35 mil motorväg i Slovenien för... Och så har vi då 40, ja, så att dryga 1 euro per mil då kan man säga, drygt. Det är ändå jäkligt chockerande, det trodde jag fan inte. Nej. Så den här gäller ju 2 år, så vi får åka till Slovenien snart igen för vi kan köra landet runt en gång till. Inte för att det är aktuellt, men går det att ta ut de pengarna man har laddat dem för? Nej, de fryser, så att då fryser vi inne liksom 1 och 2 om vi inte åker hit snart igen. Okej. Det hade egentligen varit bättre då med att knyta ett kort till boxen där det dras för det man kör, så behöver man inte allokera en massa deg i boxen. Ja, precis. Men som sagt, vi har sagt det flera gånger när jag och Anneli har konverserat i bilen. Sjukt bra vägar i Slovenien. Väldigt, väldigt bra vägar. Alltså mycket välunderhållna. Det enda gången som det var lite sådär, det var när vi körde upp till den första campingen. Alltså upp i bergen, men alltså upp i bergen. Ja. Om man jämför med Italien så är det fortfarande bra. Men det var inte så att det var inte dåliga vägar i den bemärkelsen att allting skakade i bilen och sånt här. Det var ändå, de var tärda, men de var ändå mjuka. Ja, alltså upp i bergen, det är klart att man inte lägger en massa krut där. Det är ju inte konstigt att de inte är bäst. Nej, men det märks ju ändå att Slovenien, de återinvesterar pengarna från de här vägtullarna. Går rätt in i vägarna. Går rakt in i vägarna, till skillnad från Italien. Som vi älskar, men jäklar vad de har dåliga vägar. Katastrofvägar. Alltså, de har fina vägar de också emellanåt, men där är det ju... Det är liksom på många ställen som det är katastrof. Det är ju fan skärpning i Italien. Alltså, ni inkasserar så mycket pengar. Gör det på rätt sätt för fan. Nej, asdåliga. Men vi älskar landet och vi kommer aldrig släppa Italien. Det är det bästa landet. Där kommer vi vara bosatta om några år. Men då får vi byta box nu då. Nu är det dags nu ska vi ha en box till. Nu är det ju den här vi fixar precis innan vi lämnar Sverige. Och det är ju boxen för Österrike som vi använder. Öresund Pay-boxen. Och nu ska vi se här, kontrollera, hålla den svarta knappen
i mindre än 2 sekunder. Och då visar fordonets axlar, och det var 2. Vi har 2 axlar. Så då ska vi montera den här rackaren då. Då ska man göra såna här akrobatiska övningar igen. Ska man hålla där i någon sekund så den kan fästa. Fästligt. Ska vi sätta dit den där också ifall de ska pippa en sista gång innan man lämnar? Ska de pippa en sista gång? Ja, vem vet. Har vi båda. Nu är vi kittade. Dubbelboxad. Amsterdam. Ja, då var vi i Österrike! Strudeland! Yes! Schnitzel! Ja! Matters right now. It's just you and me, boy. 이대로 멈췄으면 좋겠어. 둘이 don't take your eyes off me, baby. You're the one that I need. 솔직히 말해볼게. 너만을 기다려. The name? Leftgate. Där. Leftgate. Okay, thank you. Äntligen framme. Det var skönt att äntligen komma fram och kunna sträcka på sina ben och sin rumpa. Anneli och checka in oss på camping Murinsel i Österrike. Ja, det lilla vi har sett. Väldigt, väldigt mysigt. Vi älskar båda Österrike av många olika anledningar. Naturen är en av dem. Det är så vackert. Hittat ett jättemysigt ställe, en camping. Vi fick åka runt lite grann för att hitta, men de hade skyltat rätt så bra om man bara hade öppnat ögonen. Stopp! Det är bra. Skål! Skål! Härligt att vara tillbaka i Österrike. Ja, man får ett litet sånt här välkomstpapper när man kommer till denna campingen, och det hade de kört i Google Translate. Jag hade många goda skratt i receptionen innan vi erbjöd oss till att göra lite förändringar. Plastfilmer som bas är inte tillåtet. Det kom vi fram till att det var ju typ plastmattor utanför bodelsdörren. Så är plastmattor som underlag är inte tillåtet, till exempel. Så att har vi lite att göra innan vi ska gå och ta en tur på campingen och kolla in det här fina stället. Men släng inte soporna i grodorna. Och det är inte tillåtet att vistas i området. Oj, det låter hårt. Så att det är kul, man kan vara lite behjälplig. Jag måste ju spana in där, det är ju så jäkla vackert, vilken sjö de har. Wow! Nu tror jag Anneli, hon är jäkligt badsugen. Ja, hon är ju redan på väg i vattnet, den här galningen. Det tar, alltså hon är ju som en hund. Jag kan inte lämna dig i 3 sekunder. Så det var uppfriskande. Happy wife, happy life. Det var uppfriskande. Det var det? Svalt och skönt? Ja. Men jag ska i sen. Är det så? Du är helt sinnessjuk. Jag tänkte vi tar promenaden först, slipper jag gå omkring och vara blöt när vi går runt. Ja, men det är väl nyktert. Här fiskas det och här campas det, och ja, det är... Kan man begära mycket mer än detta? Alltså man bara tänker på de som står här ute med vattnet. Alltså det är ju så vackert. Här sitter de, livsnjutarna. Tänk om man fick en sån bra plats. Man kanske ska boka i förväg.
här är tydligen ett litet servicehus till. Gulligt. Ja men gud så mysigt att stå halvut och duscha. Wow. Ha. Och diska. Ja men det här var ju jättetrevlig camping. Är det någon liten restaurang eller? Det verkar så. Ja, här var en liten byggnad till. Jag tror att det kanske är något ytterligare något servicehus. Men det är så vansinnigt fint där. Det var länge sedan man stötte på en sån här camping som har saker och ting så pass i schack. Som är så rent och så fräscht. Ja, här i denna lilla kåken som jag precis filmade. Här har de en stor frys. Och här finns bröd och grejer. Man kan komma hit och plocka frukost och det ena med det tredje. Ta €1 limpan. Ja, 0,50 till och med. Och bara lägga pengarna i en skål och så kan man då ta och tina det i mikron. Ja, riktigt nice. Ja, detta är lite tecken på hur jäkla välorganiserade de har. De har till och med en liten pirra för campingtoaletter som man kan låna här på campingen för att forsla sin toa till närmsta tömningsställe. Ja, jag är imponerad. Det här är så jäkla schysst alltså. Ja, och bara på andra sidan häcken här så hör vi att det är någon fors av något slag. Och vi har även hört att det ska finnas många vandrings- och cykelleder kring området här på campingen. Ja, och vi har bokat restaurangbesök här. Jag tror det är där inne man sitter. Hoppas de har något gott. Och i alla fall strudel. Här finns en lekplats för barnen och även cykeluthyrning. Även en liten servicestation om man är i behov av det. Ja, väldigt schysst ställe det här. 16 grader var det tydligen. Det är väl en helt okej temp för en normal människa. Eller vad säger ni? Ja, och jag klassar inte mig själv som normal. Jag vill ju ha minst 27-28. Min lilla fisk. Sötis. Men det var tydligen väldigt djupt den här sjön. Vad jag hörde av Anneli. Hon kan bottna inte där hon sa. Ja, nu börjar kvällskvisten komma sig krypande här. Ja. Blev det en bra snitslösning? Det blev en bra snitsel, äntligen. Det är bara strudel som fattas, men det hade de inte på menyn. Så bad, snitsel och strudel. Vi saknar en av de här. 1 av 3. Jag typ pizza. Otippat va? Lyckan är påtaglig. Älskling. Ja, de hade strudel. De hade strudel. Det var inte på menyn. Men yes! Så jäkla bra. Så både snitsel och strudel på en dag. Nu kan vi lämna Österrike sen. Ja. Så mycket kärlek i hjärtat. Eller i magen skulle jag vilja säga. Runt midjemåttet. Ja, herregud. Det blir nya vanor när vi kommer hem sen kan jag säga. Japp. Känns som att allt bör bli trångt. Varm strudel med vaniljglass. Alltså, vilket sjukt bra ställe. Ja, men det är jättetrevligt här. En riktigt sval och frisk natt har det varit. Men idag, blå himmel igen. Det är fantastiskt. Dit vi ska idag kommer att vara snäppet varmare än igår faktiskt. Så det är ändå lite mer norrut. Vi drar då vi till Tjeckien. Efter frukosten så blev nyfikenheten för stor. Jag har länge tänkt på ett litet utrymme som jag ska visa er nu. Utrymmet är här i trappan. Ni ser, här nere längs de kanterna så låg här liksom en insats. Så jag tänkte, men vad är där under för någonting? Och där var bara ett tomrum. Ja, inte riktigt. Nu ljög jag faktiskt. Trumaslangen ligger ju här. Så när jag plockat ut det som låg där nere redan. Det är faktiskt
lite mer utrymme under nästa trappsteg. Där är det yttersta trappsteget. Jag tror där är inte mycket att hämta. För där ligger säkert någon T-koppling till de här värmeslangarna till Truma-rören. Och sen ligger där även en hel del kablar och sånt mellan invertern på denna sidan och batteri och så vidare på denna sidan. Mycket av det går där igenom. Men i alla fall dubblerat utrymmet under trappan. Det är ändå en vinst. Läs med en liten skattjakt i bilen på nya ytor. Det är inte fel. Ja, en bra torkställning det. Så länge man inte glömmer det ute under natten när det är jättefuktigt tablett. Men det är mer regel än undantag. Nu är det dags att lastsäkra och göra sig i ordning för avfärd. Ja, som lovat till campingen igår så satt vi och renskrev den här och gjorde lite ändringar på välkomstlappen. Så ni som kommer hit i framtiden och hittar något fel så får ni skylla på oss. Så, nu har vi lämnat in den renskrivna lappen och hon ska ändra det. Och det här stället kostar 33 euro för en campervan. Men totalt med skatter och allt sånt här, nu använder vi ingen el. Men 40 euro och 60 cent kostar en vistelse här med skatter och alltihopa. Men så värt det. Alltså det här stället, med tanke på hur det är och kvaliteten, tycker jag att det här var a bargain. Ja, verkligen. Jag tror inte vi har nämnt det tidigare, men det var en sak vi reagerade på när vi var och kollade på bilen. Att där är inte någon hake för luckan. Men då har de löst så jäkla snyggt. Så där är lite magnet här inne och någonting här inne som gör att den greppar fast i bilen. Schysst, slippa en yttre åverkan med en liten hake eller någonting sånt. Ja, idag blir det en hel del körning och vi kör ju mycket på motorvägar nu bara för att det är transportsträcka lite mer norrut för att det ska gå fortare. Men alltså denna här bilen är helt magisk. Alltså, men visst, vi har en dålig jämförelse med vår gamla bil som var manuell och inget tekniskt adaptivt och så vidare. Denna här som är automat och med adaptiv farthållare, det är en staufröjd. Alltså det har jag aldrig varit med om dess like. Den reglerar hastigheten och bromsar in och accelererar när kön börjar röra sig. Jag behöver inte göra ett jota förutom att sitta och hålla i ratten och vara fokuserad. Det är så jäkla skönt. Alltså, jag älskar den här bilen. Ja, men då har jag varit, eller förresten. Ja, vi är inne i Tjeckien. Så alltså en box till. En box till. Alla boxarna ska upp. Alltså det hade varit så jäkla skönt om det fanns en box för hela Europa. Faktiskt. Alltså, så det här är tredje boxen. En box för Tjeckien, en box för Österrike och en för Slovenien. Det här är den mest tjecka boxen. Slovenien var ju rätt dyr. Vad kostar den här? Ja, alltså jag har lagt en deposition på 2468 pengar, vad det nu är här. Ungefär hälften är det då? En peng är 0,46 svenska. Så att, så typ, 1300 spänn kanske. 1200. Är depositionen. Men vi lämnar ju tillbaka den här boxen innan vi kör in i Tyskland sen. Så att då får man ju tillbaka de pengarna. Ja, det är bra. Och sen har jag betalt en förbetald kostnad på, ska vi säga, jag tror det var 1500 pengar, så då är det typ så 750 kanske.
Och då får vi se hur det funkar, om man har använt upp det eller vad det nu än blir. Men det får vi reda på imorgon när vi kör in i Tyskland kanske. Ja, och får man tillbaka någonting om man inte har använt upp det då? Ja, men det får vi se. Hon var inte så jättebra på engelska, men allting löser sig. För jag läste om att man kunde betala i efterhand också. Ja, När man lämnar tillbaka boxen. Det blir skitbra. Ja, Men det är skitbra. en Myto-box. Ja, vi köper den. Myten. Boxbeläppen. Ja, men det är jättekul tycker jag. Nej, jag tycker inte det Det är är så så roligt. kass humor. Nej. Men då kopplar vi in det här då. Ja, Inte toppen. den snyggaste boxen. Jag tyckte det var en rätt snygg samling vi har där framme i vindrutan nu. Men ja. Det är inte Där av... har vi de två små. Ja. Den här var inte så liten. Nej. Så att, men det blir jättebra. Ja, vi ska inte behålla den. Den kommer inte sitta i våran ruta sen. Det Så är ju tur. Det är synd. Nej, det är tur. Jag vill samla alla boxarna i hela världen där framme. Jag vill ha hela rutan full av boxar. Ja, Det hade varit häftigt. då kan vi ju behålla den boxen och betala dem 1 och 3 dagar. För att den är snygg, eller? Ja, lätt. Ja, den här ska ju ha 12 volts tillförsel. Så att, jäklar vad stor den är. Alltså, en jävla bluffig box. Alltså, det här är ju ingen liten än. Nej, galet. Så då måste den ju sitta så, antar jag då. Ja, den ska sitta mitt i rutan, centrerat. Så du kan sätta den ovanför de andra 2 rackarna tror jag. Ja. Ja, men är vi good to go då, eller? Ja, men det tror jag. Då kör vi. Ja, om vi inte klargjorde det så gäller de här boxarna enbart för fordon över 3,5 ton. Så har du en tung husbil och vill köra i Österrike eller Slovenien eller i Tjeckien så behöver man en liten box. Ja, lite festligt är det. Man jagar ju alltid de låga priserna på diesel. Sjuk grej egentligen. Men här i Tjeckien tankar vi precis för 15 kronor och 15 öre litern. Väldigt stor skillnad mot det vi tankade. Vart var det någonstans när vi betalade nästan 25 spänn liter? När det ska man kanske inte egentligen säga, för vi åkte in och tankade. Och sen när vi tittade upp så var det, hur mycket billigare var det precis tvärs över gatan bara? Ja, det var i Italien och det var precis innan vi kom till Val di Biadene uppe i Prosecco-distriktet. Så var det en helt ny fin mack på vägen och så fanns det en serviceanläggning på macken och sen fanns det en gör det själv mack då som man tankar själv som man brukar göra. Och det var en jättestor prisskillnad. Det var nu 3 kronor litern skillnad om man skulle ha en liten snubbe som tankar åt en. Till saken hör att vi tog den service där de tankar åt den, fast Ludde tankade själv. Han kom springande. Kan jag hjälpa dig? Jag bara, nej. Alltså jag har tankat själv för. Så. Och sen bara vi lyfte blicken och så bara, nej men alltså, fasen. Jäkla pucken. Men vi gjorde kanske hans dag. You win some, you lose some. Ja, han fick behålla jobbet en vecka till. Herregud. Ja, nog om det. Nu har vi bara en halvtimme kvar till dagens camping och det ska bli jättespännande. Lite öm i bakdelen idag efter nästan 5 timmars körning norrut till Tjeckien och närmare bestämt Budovic på en liten ställplats här som heter Knešinek. Ursäkta uttalet. Här ska det finnas lite allt möjligt. De har ett eget ölbryggeri bland annat. Det är lite restaurang och dylikt. Så trevligt ut. Här tror jag vi kan skapa oss en uppfattning om hur det ser ut. Ja, det ska bli trevligt detta. Kul att vara i Tjeckien igen. Det var några år sedan sist. Nu tror jag att en berikad kvinna vet mer här. Gick det bra älskling? Det är fint. Knešinek. Knešinek. Ja. Då sa jag fel. Och de har eget ölbryggeri och de har restaurang, inomhuspool. Oj! Finns även, det är ett hotell så att man kan boka frukost imorgon om man vill. Tror det var en rätt så stor frukoststyr så det får vi väl se hur vi gör. Men restaurangen ska vi definitivt till. Trevligt. Ja, men då har vi slatt oss till ro. Det här stället är jäkligt enkelt. Man står på en liten gröning. En liten gräsplätt. Ja, var det lite pool både utomhus och inomhus, förstår jag.
Och lite getter i bakgrunden som bräker. 560 pengar om jag inte sa det. Översatt till svenska pengar så är det 255 ungefär. Och det ska bli jäkligt nice att testa den här Biergarten. Ölträdgården. Gud vad nice. Ändå bra kväll nu på de sista dagarna, även om det är mycket körning. Men så är det när man bor i Sverige och vill ner söderut. Idag är det över 27 grader. Det är jäkligt gött. Brännässlor. Gå inte ut och kissa i mörkret eller någonting och stoppa periodben i den. Jag får toalett i husbilen. Cheerio. Skål då. Cheerio, Miss Sophie. Ja, det var inte dumt. Här har vi den som är jätterna. Bä! De har fått ett jäkla liv. Men söta är de. Speciellt med det svarta undret. Ja. Jag har aldrig sett förut. De är underredsbehandlade. Ja, så jag ber om ursäkt. Det som försiggår i min hjärna, det bara kommer ut ibland. Underredsbehandlade getter. Alltså, oerhört mysigt här på denna sidan. Nu ska vi gå över till storhuset och restaurangen och där de har inomhuspool och Biergarten och alltihopa. Det ska bli jättekul att se. Anneli har varit där inne. Minot. Så himla mysigt. Här har vi ett gäng njutande gäster. Det är lite mörkt med glajjorna här inne kan jag säga. Men här har vi nog öltillverkningen. Häftigt. Det ska bli jättespännande. Staupramen, ja. Här har vi nog urvalet. Stora flaskor där, riktiga bamsingar. Vi får gå ut och se om vi kan få tag i någon god kall dryck. Kanske något käk också. Ja, men skål då. Fick vi riktigt hantverksbärs. Som man gjort på stället. God. Du tog någon... Halvmörk. Det fanns ljus, halvmörk och honungsöl att välja mellan. Ja. Och honungsölen skulle ha mer alkohol och vara söt. Den var sötare. Det var 14% bärs. Nej, det lockar inte. Men Nej. halvmörk tycker jag. Jag älskar när det är lite bärnsten. Och jag älskar när det är ljust. Ja, alltså så vansinnigt mysigt ställe. Det blir snart käk. Varför ta en tallrik när man kan ta 3? Jag är vegetarian och det var ju bara kött på menyn. Så jag tog in lite side dishes. Funkar ju lika bra. Och det blir en liten revbensspjälla för dig. Mumma. Vilken lyx. Nu har vi haft en fantastisk kväll här för att dricka deras lokala bärs och ätit god efterrätt och god middag. Ja, det var jättegott och jättegod öl var det. Faktiskt. Det är alltid Fantastiskt roligt när det blir alldeles färskt. Ja, och de kan ju sin bärs här i Tjeckien. Det kan de. Faktiskt. Ja, där inne kan man skåda inomhuspoolen. Ja, ser lite nice ut. Yep. Det finns ju ett spa här inne. Jag tror att det är så att man har tillträde om man betalar extra. Men annars är det ju för hotellgästerna. Kan ju vara så. Vi var inne och drog i dörren men man var tvungen att kontakta receptionen. Och det orkar vi inte. Nu masar vi oss tillbaka till husbilen och njuter av en nice solnedgång. Fortfarande väldigt varmt och skönt i luften här. Jätteskönt. Ja, någon som har haft lite för mycket fritid. Fick en seriös trädkoja. Gud, vilken vacker kväll.